Och då så, innan lunch, ytterligare en. Och det ska bli en annan spännande resa från ett helt annat perspektiv. En helt annan, ja det finns mycket likheter också. Men Karin Singmark som ju jobbar på Viasat. Jag nämnde ju er förut här i er resa framöver och den nya konkurrensen. Nu ska du inte prata om det, du kan möjligen prata om det lite grann. Men snarare er roll och hur ni jobbar med de sociala kanalerna. Ja. Jättekul att du är här. Ja. Varmt välkommen. Tack så mycket. Hallå, vad roligt att få vara här hörni och prata sociala medier som är någonting som jag tycker är fantastiskt roligt, utmanande och roligt. Och den här sociala resan ska jag prata om och det är verkligen en social resa. Det är ingenting som händer över en natt, i alla fall inte för vår del, jag tror inte det gör det för något företag. Det handlar om att ställa om sig och tänka helt annorlunda, öppna upp, inse vad transparensen innebär där ute egentligen på nätet. Och vi är på resan, vi är absolut inte framme om man någonsin överhuvudtaget kommer fram. Men vi är en bit på väg. Så den tänkte jag dra för er. Jag jobbar som presschef som sagt på Viasat. Innan dess var jag på Kanal Digital. Så jag är en riktig tv-tjej i grund och botten. Men som sagt, jag brinner för kommunikation, webb och PR och sociala medier. Och genom att nu då dra vår sociala resa, hur det hela började, varför, vad vi har gjort, var vi står nu, så hoppas jag kunna försöka besvara de här kluriga frågorna som handlar om egentligen hur man går då, från den här centraliserade och slutna kommunikationspolicyn som vi absolut har haft till att ha en öppen och tillåtande och decentraliserad syn på kommunikation. Och hur sjutton gör man då? Alltså hur kan man behålla kontroll över kommunikation när alla pratar? Det är en utmaning som jag kommer beröra. Viasat, vi är en del av MTG. Vi sitter i Stockholm på Söder. Och inom MTG så har vi MTG Radio med Riks Morgonzoo och Energy. Knappen och Hakim hittar på bus i kontorshissen varje dag. Det är rätt roligt faktiskt. Sen har vi MTG TV med 3, 6, 8, 10. Och så Viasat som jag jobbar på som är film och sport och distribution av alla våra kanaler och andra kanaler också. Traditionellt och på nätet med Viaplay. Det här resan, den inledde vi 2008 när vi påbörjade ett varumärkesarbete. Och det här varumärkesarbetet det gjorde vi för att 2008 gick vi över en natt från att ha en växande marknad när vi sålde som 17 till att hamna i en mogen marknad eftersom analog tv släcktes 2008. Så när man förändrar eller när marknaden som man är verksam i förändras på så sätt över en natt så måste man ju förändra hur man jobbar. Och därför inledde vi det här varumärkesarbetet. För oss handlar det helt enkelt om att fokus ändras från att skaffa nya kunder enbart till att verkligen ta hand om de befintliga kunder vi hade och se till att de stannar kvar hos oss. Så vi har satt tagline, underhållning på dina villkor, klurade vi på hur 17 ska vi göra det egentligen då? För det gör vi faktiskt inte riktigt ordentligt idag. Så vi tog fram ett manifest med 10 punkter. Och det är vårt varumärkesarbete. De här 10 punkterna är saker som vi ska vara bäst på film, vi ska vara bäst på sport, bäst på support, på kundtjänst, bäst på att föra en aktiv dialog med kunder och andra intresserade. De här 10 punkterna, de ägs av Viasat. Vi som sitter i ledningsgruppen har alla en eller ett par punkter som vi ägs, som vi är bonussatta på, som vi mäter av 2 gånger per år. Och det som är centralt här när man pratar om sociala medier är att vi använder sociala medier för att uppnå de här verksamhetsmålen. Så att sociala medier är ingen egen bubbla. Vi har aldrig haft en community manager eller en social media manager hos oss. Utan vi har försökt få ut sociala medier i organisationen och se till att det är kopplat till verksamheten. Så att för att exemplifiera det, jag kommer gå in på det här nu, men supporten till exempel, de ska vara bäst på support. Och det mäts. Svenskars uppfattning om Viasats kundsupport mäts 2 gånger per år, både på egna kunder och på icke-kunder. Och då förstår ju kundtjänst att absolut, självklart så måste man ge jättebra support när kunder ringer till oss. Men det är ju mycket bättre att ge support också
i sociala medier så att andra som kanske inte är kunder hos oss ser vilken bra support man får hos oss. Sporten, de ska vara bäst på sport. Ja, men då handlar det självklart om att ha bra rättigheter som Premier League och Champions League och Formel 1. Men förutom att bara ha det så måste du ju prata med dina tittare. Förstå vad de vill ha, bygga lojalitet, ta tillvara engagemanget som finns för produkten. Och det gör man på ett jättebra sätt med sociala medier. Så därför jobbar vi 100% decentraliserat med sociala medier på Viasat. Det här är historiken. Hur vi har gått ut på olika plattformar och vilka vi är på. Jag kommer gå in på varje grej i detalj. Men lite kort bara. 2008 så drog vi igång filmer på YouTube, bilder på Flickr, vårt sociala nyhetsrum, My News Desk. Och det viktigaste av allt var just det här att vi började lyssna på vad som sades om oss ute på nätet. 2009 så lanserade vi Viasat på Twitter och på Facebook och en blogg som då hette Viasat On Demand-bloggen. 2010 så drog vi igång vd-chatten, för att 2010 var det faktiskt så att då var ju inte den äldre målgruppen ute på sociala medier som Facebook. Vår målgrupp är väldigt spridd. Vi har kunder som är unga, kunder som är äldre. Och för att nå just den äldre målgruppen så mejlade vi till dem och sa kom till hemsidan och chatta med vår vd. Och så började jag jobba med uppsökande support. Jag går in på det sen. 2011 så etablerade vi närvaro på Google+. 2012, det vill säga i år, förutom att hålla alla dessa engagemang vid liv på olika sätt och vidareutveckla dem, så var vi också en av de första svenska företagen att köra en Google Plus Hangout. Och bara nu för några veckor sedan så började vi flöda in Instagram. När det fotas väldigt mycket med hashtag Viasat där ute. Folk sitter i soffan och fotar sin tv och hashtag Viasat. Och nu flödar vi in dem i pressrummet. Så jag ska visa det också sen. 2006, inom parentes, då var det jag, ambitiös och nyanställd tillsammans med min dåvarande chef, som kom på att vi drar igång Viasats vd-blogg. Ja, det gick inte så bra. Vi var inte redo för transparensen. Vi hade inte skött oss på så sätt som vi borde. Så att den där vd-bloggen blev ett härke. Vi hade tanken om transparens då. Så vi tillät alla kommentarer. Och jag gjorde nästan inget annat än att sitta och förklara och försvara. Och försöka be om telefonnummer så vi kunde ringa upp. Och det gick inte så bra. Så att när jag gick på mammaledighet så stängde de ner den där bloggen. Och det tror jag var bra. För vi var inte redo för det. Men nu så är vi tillgängliga på många olika ställen. Och nu kommer jag gå igenom våra olika plattformar. Det här är Viasat på Facebook. Vi är väldigt mycket för väldigt många. Vi kan vara film för en del. För sport så är det ju antingen fotboll eller hockey eller motor eller golf som man är intresserad av. Vår huvudsida Viasat är främst för supportärenden. Så när det dyker upp support på Viasat fotboll så brukar de hänvisa till den andra Facebook-sidan där vi ger support lite mer aktivt. Och via Play har vi också här självklart. Så att ett stort antal Facebook-sidor. De här drivs av de olika avdelningarna och redaktionerna. Så sportredaktionerna, de har en fotbollsredaktion, en motor, en golf och en hockey. Och de kör, det är kanalcheferna och presschefen för Viasat Sport som driver dem helt och hållet. För filmen så är det vår brandmanager för Viasat Film. Via Play kör för fullt på Facebook-sidan från deras perspektiv. Och Viasats huvudsida, där är det ju vi på PR och kommunikation som brukar skriva. Och tillsammans med supporten jobbar på den sidan. Twitter, där har vi företagskonton som hanterar främst supportärenden. Och sen har vi ett stort antal individer som på ett eller annat sätt är knutna till oss. Som är ute på Twitter och pratar. Det kan vara vanliga anställda som jag. Eller så har vi våra experter och kommentatorer som Ola Wenström och Niklas Jide och Frida och Erik Niva och så vidare. Vi har satt på Google Plus, drog vi igång så fort man hade möjlighet att dra igång företagssida på Google Plus. Jag tycker att man ska vara där som företag eftersom det påverkar SEO. Jag vet inte hur det kommer bli med Google+. Det tror jag inte någon vet.
Men för mig är det självklart att vi ska vara där och lära oss det. Och framförallt så påverkar det SEO. Och därför är det viktigt för oss att vara där. Och sen är det den här coola hangout-funktionaliteten. Känner ni till en hangout? Vad det är för något? Är någon som har testat? Ja, några stycken. Det är ju, hangouts är ju, för er som inte vet då, som ett Skype-samtal. Så det är jättebra. Vi kör ju på kontoret när vi, istället för att boka den där videokonferensen och så kommer man dit och så funkar det inte att komma igång med den där videokonferensen, så är ju det här mycket enklare faktiskt för att ha internmöten. Så att, som en videokonferens eller Skype-samtal. Och företag kan numera köra Google Plus Hangouts on air. Och det man gör då är att man bjuder in människor och sen så kan man livestreama sin hangout på YouTube samtidigt. Så det testade vi. Och det var Viasat Motor som körde det efter ett Formel 1-kval. Så bjöd de in några tittare. Och så körde vi en hangout för att diskutera hur det skulle gå inför loppet på söndagen då. Och det var många tummar upp, många plusset som det heter på Google+. Många likes också på Facebook. Alltså folk gillar att vi testar såna här saker. Men sen ska jag ärligt säga att det var faktiskt lite krångligt att få det funka rent tekniskt och få folk att delta. För det krävs lite för att få det att funka. Sen så har vi vårt pressrum på nätet. Och här är det ju självklart när man jobbar med PR att allt som vi kommunicerar ska vara sökbart på Google, och det ska vara delbart på sociala medier och det ska vara mätbart i ett analysverktyg. Och då jobbar vi med det här, My News Desk, för det. Och här har vi den här Instagram-grejen som jag berättade om. Alltså, så fort någon instagrammar en bild på vad det nu må vara och skriver hashtag Viasat, så flödas man in i vårt pressrum längst ner till höger. Och här är det ju verkligen transparens fullt ut. Vi är fullt medvetna om att det kan dyka upp saker som inte är passande. Ni kan instagramma en bild på mig nu och hashtagga, och så dyker vi upp i Viasats pressrum. Men hittills så har det inte dykt upp direkt konstiga saker, och gör det så är det faktiskt verkligheten. Men det instagrammas väldigt mycket roliga saker. Det här var ju inte, det här var ju lite skadeglädje från mitt håll faktiskt. Men där var det någon som la upp tillfälligt avbrott och skriver händer aldrig på Viasat. Och här var det ett popcornutskick när vi skickade ut lite mikrovågspopcorn till våra kunder, till våra filmkunder. Så är det någon som fotar det och lägger upp. Så det är superkul att se att det är stort engagemang. Och jag tycker det är så jäkla roligt att man kan kommunicera så mycket med bilder. Och framförallt också ta in våra kunders och användares vardag på ett annat sätt. Och så har vi det här med support som vi har varit inne på flera gånger idag. Tillbaka till vårt varumärkesarbete. 10 punkter har vi som är oerhört viktiga. Och en av dem är att vi ska ha den bästa kundsupporten. Och det här är den punkten som är absolut viktigast i vårt varumärkesarbete. Och vi insåg redan 2008 att supporten är det sätt som vi... Det är absolut viktigast för oss i vår överlevnad framöver. Och framförallt när vi tänker transparens och nätet, så är det jätteviktigt att vi visar hur vi behandlar våra kunder. För det är avgörande för vem man väljer som tv-operatör. Så vår historik kring kundtjänst på nätet... 2008, som jag nämnde, så började vi lyssna på det som sades om oss. 2009 så började jag svara personligen, och det gick ju faktiskt inte alls. I alla fall inte i längden, men så var det i alla fall. 2010 så fick vi in 2 stycken agenter från kundtjänst, och de hanterade reklamationsärenden. Så de var otroligt duktiga på att ge bra service och hade väldigt fin fingertoppskänsla. Vi hade jättehög kvalitet, men inte så hög närvaro eftersom det bara var 2 personer. Och de inte förstås var tillgängliga så mycket som det behövdes. Så att 2011 så fick vi då in 8-10 agenter som är specialutbildade på social media och kommunikation på nätet. Och då
kan vi ha den här höga närvaron som är jätteviktigt för oss. Så nu finns vi tillgängliga på väldigt många sätt för support. Och vi försöker svara på Facebook och Twitter inom 10 minuter när frågor kommer upp. Och här är vårt företagskonto på Twitter. Och vi får oftast positiv feedback. Men det som det är, vi kan inte alltid göra alla nöjda. Och vi försöker heller inte att ge en annorlunda bild av verkligheten på nätet. Det tror jag är rätt viktigt. Det handlar inte om att om man hör av sig till oss via Twitter så ska man få en annan behandling än om man hör av sig till oss via telefon. Utan vi försöker ge precis samma service oavsett hur du träffar på oss. Uppsökande kundtjänst. Där jobbar vi så att vi söker av det som sägs om oss förstås dagligen. Och de här sökningarna blir vecko- och månadssummeringar och vi får en bra överblick och koll på hur vårt varumärke ligger till. Och det vi gör är då att vi går ut på nätet som vi har satt support och hjälper till även om inte frågan ställs direkt till oss. Så att när vi får frågor, det kan vara ett blogginlägg eller det kan vara en tråd i ett forum där vi har satt nämns. Så har vi konton reggade på de vanligaste forumen. Flashback och min hembio och vad det nu må vara. Och så går vi in och så bemöter vi och besvarar. Och i början så tyckte folk det var lite förvånande och rätt kul. Men nu i vissa forum så vet man ju att vi finns där. Så nu ställer man frågan bara rakt ut och förväntar sig att nu får vi att komma och svara här. Det betyder alltså att nu har vi närvaro 9-22 på vardagar och 10-19 på helger. Och när vi går in i, som jag nämnde, forumen, där börjar man nästan förvänta sig att vi ska vara där. I blogginlägg, när vi går in, då går vi in i kommentarsfältet och skriver hej, det är så här det ligger till. Eller om det är någon som har råkat illa ut så försöker vi hjälpa kunden rätt och så vidare. Och där får vi rätt så ofta blogginlägg igen där man skriver om den här supporten. Vilket är precis det vi vill uppnå. Så här ser adminverktyget ut som vår support jobbar med för att strukturera upp och för oss också att kunna mäta och hålla koll. Och det här är en graf som visar snacket om alltså mentions via SAT och via Play under 2011. Och här ser ni, vi har en väldigt säsongsprodukt på så sätt att man tittar ju på tv på hösten och vintern och sådär. Men om ni tittar på januari 2011 och jämför med hösten 2011 så ser ni att det har ökat dramatiskt. Och 2012 ser ju likadant ut. Och det är främst Twitter ser vi som ökar mest för oss. Och det är inte så konstigt, för Twitter är väldigt tv-vänligt. Det vet ni som twittrar, att man gärna sitter och kommenterar och diskuterar det man ser. Här är vår social media policy. Den ligger också ute på viasat.se. Och den här tog vi fram 2009. För vi upptäckte att många internt i organisationen blev väldigt osäkra på vad det var som gällde. Vad man fick göra och vad man inte fick göra. Och den här har sett likadan ut sedan 2009 förutom en punkt som vi har plockat bort. På do's, det finns en poäng med att ha mer do's och färre don'ts. Och det är för att uppmuntra människor att gå ut och prata. Den är precis så här kort. Bara för att av erfarenhet vet man att det är ingen som läser igenom de här 3-4 sidors långa Word-dokumenten som man har som ligger och dammar på intranätet. Utan det behöver vara så här kort för att man ska ta det till sig. Och det handlar helt enkelt om att vi besvarar frågor. Vi är alltid, andra punkten är jätteviktig. Vi är ärliga med vad vi heter och var vi jobbar. Vi går aldrig under anonymt flagg på nätet. Och tänka på att det är relationsskapande och att vi har en positiv och öppen tonalitet när vi pratar för Viasat. Don'ts
handlar helt enkelt om att inte släppa konfidentiell information. Det är jättemycket spekulationer kring sporträttigheter och sådana saker som vi absolut inte kommenterar. Vi undviker att tala illa om konkurrenter, och det här med ironi och sarkasm, det går aldrig hem, eller snarare det missförstås lätt på nätet. Den punkt som vi har plockat bort, det var en punkt som hette vi kommenterar inte åsikter så som jag hatar Viasat, alltså icke-konstruktiv kritik. Men den har vi plockat bort nu, för att vi bemöter också det i syfte att försöka förstå vad det är som har blivit fel och göra vårt bästa för att omvända den här personen och istället skapa en nöjd kund eller möjligtvis till och med en ambassadör. Och det här, hörni, det här är en favorit som i alla fall jag känner igen mig i, som jag tror att många kan känna igen sig i. Det handlar just om den här rädslan för nätet som så många företag känner av, och rädslan för att faktiskt fejsa vad som står där ute och för att öppna upp. Det blir bättre hos oss, men det här stöter man på lite då. Så för att försöka besvara de här kluriga frågorna som jag inledde med, vad är det egentligen som krävs då för att implementera sociala medier och få det att bli kraftfullt på så sätt att decentralisera det? För jag är övertygad om att det blir som mest kraftfullt när den som står närmast produkten eller tjänsten är den som pratar. Men hur 17 får man till det då? I vårt fall så har det handlat jättemycket om utbildning av personal och ledning. En förankring i ledningsgruppen. Jag sitter i Viasats ledningsgrupp, och det tror jag är en förutsättning. För att jag har lagt jättemycket tid på just utbildning och för att få människor att förstå hur fort det går och hur det ser ut där ute och hur vi vanliga svenskar använder sociala medier och nätet i vår vardag. Sen den här andra punkten som jag var inne på i början, just att visst kan vi ha separata sociala mediemål. Vissa av våra avdelningar har det, och det är ju helt fint det. Men det måste finnas en jättetydlig koppling till verksamhetsmålen. För att annars blir det ju så, om du har en kommunikationsmål som inte hänger ihop med dina verksamhetsmål, så nästa gång du har budgetbesparingar, då kommer du klippa det som du inte vet bidrar direkt in i affären. Så att det tror jag är en förutsättning, att man försöker hitta den här kopplingen så gott det bara går. Siffror och statistik funkar jättebra i ett företag som vårt i alla fall, för att motivera vad man ska göra och varför. Och sen passion, som Göran var inne på i början. Det går aldrig att göra någonting om du inte verkligen älskar det och brinner för det. Och det här då? Det här är ju stora skräcken för en presschef som jag. Det här med kontrollen. Herregud. Skulle ju kunna hända vad som helst egentligen. Eftersom vi faktiskt inte har kontroll. Men där handlar det ju egentligen också om en insikt i att den kontrollen har vi ju ändå inte. Det är ju så. Folk snackar om oss. Våra medarbetare snackar om oss. Det har de ju alltid gjort för övrigt. Men nu blir det bara tydligare på nätet. Så det handlar om att gå från kontroll till tillit. Och jag tror att det underlättar när man har uttalade mål om varför man gör saker och ting. Om man har en policy på plats som är tydlig och lätt att förstå och lätt att förhålla sig till för medarbetare. Utbildning av personal så att man känner sig säker när man är ute och pratar. Och framförallt en tillåtande kultur där vi förutsätter att det kommer bli fel. Instagram-grejen till exempel, det är klart det kommer bli fel. Men det är inte liv och död. Och jag tror framförallt att det positiva överväger det negativa. Någon gång kommer det bli fel. Men för det mesta blir det faktiskt alldeles strålande rätt. Och det är ju huvudsaken. Och vid kris så gäller faktiskt andra regler. När vi får en kris av ett eller annat slag, så behöver vi tajta till oss vad gäller kommunikationen tillfälligt. Och då kommer presschefen och tar fram budskap och Q&A, och så
gör vi en plan för hur vi kommunicerar och när och så vidare. Och så hanterar vi det så under krisens gång. Men det är ett undantag och det får absolut inte vara regeln. För övrigt intressant det här med PR och kriser, att numera så krishanterar jag, alltså företag tror jag generellt oftast, man får krishantera på sociala medier. Och om man har lagt mycket tid och engagemang i att bygga upp relationen med sina kunder, eller tv-tittare i vårt fall, under en lång tid, så har man ju mycket bättre utgångsläge när det väl blir en kris. Det var faktiskt det jag tänkte säga. Perfekt. Ja. Då ska du få från oss här Fridgebook, Social Networking Magnets för till kylskåpet. Oh, så trevligt. Har du sånt? Nej. Nej, det är årets julklapp, sägs det. Härligt. Jag tänkte fråga, lite frågor först. Vi har några minuter, vi kommer lite senare, men vi kommer att äta snabbt, eller hur? Jo, det här med presschef, känns det uppenbart att det är presschefen som driver den här frågan? Nu brann du för det och kände att det var din grej, men vilka, ofta tänker man att det är marknads- eller kommunikationsavdelningar och kommunikation och press kanske hänger ihop. Men hur har de andra varit intresserade, de andra funktionerna på företaget? Ja, absolut. Men jag tror i det här läget det handlar bara om att det måste finnas en person som har passion för det, som brinner för det, som driver det. Och sen kvittar det ju egentligen faktiskt lite grann om det kommer från marknad eller om det kommer från PR eller om det kommer från kundtjänst faktiskt. Men det måste finnas ett engagemang och en passion. För det är en resa. Så det är ingenting som sker över en dag och det måste få gå successivt. Men det måste finnas en motor där någonstans. Ni har gjort den här resan nu, det var ett antal år tillbaka, så ni har ju tagit olika steg och sådär. Om du fick göra om det nu, om det vore någon här i publiken som inte har kommit någonstans, skulle du gjort något annat då än den vägen ni har tagit? Men det som jag sa, det viktigaste vi gjorde var att börja lyssna. Och det tror jag tror det är faktiskt där många går fel. Det är jättemånga som säger, nu ska vi ut på Facebook och så ska vi ut på Twitter. Och så ska man liksom, om man tänker någonstans kanal- och plattformsaktigt. Men det är jätteviktigt att lyssna, för att för olika företag så finns målgruppen på olika ställen. Så att lyssna först innan du bestämmer var du ska vara. Det är ju uppenbart, många av oss har ju fått känna på det på olika sätt, att det kan vara ett ganska hårt klimat. Och 140 tecken kan ibland leda till ganska fyrkantiga formuleringar och kanske en ton och en känsla som är hårdare än man kanske avsåg också som avsändare. Hur ser du kring det, både som mottaget av kritik och feedback, men också det ni själva skriver? Mm. Just därför så himla viktigt med utbildning av personal. Och viktigt att det som är intressant är att kundtjänsten är ofta naturligt jätteduktiga på att hantera det här. De har en vana av att göra det på telefon. Mycket mer vana än vad många av oss andra har. Så att det har inte varit så himla farligt. Men det handlar ju verkligen om utbildning. Och för oss alla, oavsett om man gör det yrkesmässigt eller ej, att tänka först några gånger innan man skriver. Tycker du att ändå utvecklingen går åt rätt håll eller går åt fel håll? Jag tänker det här just när att vi på något sätt lär oss att hantera de här 140 tecknen på ett vårdat sätt. Eller håller du på att bli ett hårdare klimat, eller håller du på ändå att bli ett mer nyanserat samtal där vi faktiskt lyssnar ordentligt? Vet du, det där är stora 100 miljoners kronor-frågan som jag själv har grubblat mycket på de senaste dagarna just. Jag tycker det ser lite trist ut. Jag hoppas inte vi går åt det hållet att vi måste bli mer hårdhudade. Jag hoppas att vi snarare går åt hållet att vi vänjer oss vid hur man kommunicerar med sociala medier och lär oss. Och är trevliga mot varandra. Jag hoppas det. Bra. Och så en sista. Innan du gick upp så sa jag att ni håller ju på att gå in i en värld nu. Nu jobbar ju du kanske inte med Viaplay rakt upp och ner varje dag. Men det är ju en del av din portfölj. Sådär. Och där det händer ju galet mycket i hela den världen. Hur ser du, och nu vill du inte prata illa om konkurrenterna, såg jag. Men om vi bortser från det, hur ser du framtiden här inom tv-världen? Hur länge har vi en tablå-tv till exempel? Och vilken roll kommer ni och de här nya amerikanska tjänsterna att få? Det där är ju superintressant. Vi har ju kört Viaplay, som hette Viasat On Demand förut, sedan 2007. Så vi har varit ute väldigt länge.
Och vår tanke är så här. Det är ju tv-tittarna som får välja. Vi kommer ju fortsätta köra linjär tablålagd tv. Och vi kommer fortsätta köra via Play. Och vi satsar jättemycket på båda. Och sen så får vi se när människor väljer att ta steget fullt ut. Ja, jag vet faktiskt inte. Jag personligen så har jag kört en mellanvariant med tablålagd tv som med digitalboxen kan pausa, spola fram och tillbaka med och sådär. Så att jag har inte tittat på riktigt traditionell linjär tv på länge. På länge. Och det är väldigt smidigt. Och så finns det en massa andra, ja, strax bara, den här spaningen som jag såg på Twitter någon gång, att tv-serien är den nya filmen. Det har inte jag tänkt på förut, men att vi faktiskt berättar numera i tv-serieformat istället för i den här filmformatet. Vi kan ta, det blir en djup diskussion, men en fråga där, varsågod. Har frågorna... Ja, men nu, så, du tänker över, resa, över åren här. Ja, så att, precis. Som vi har lärt oss hur vi ska kommunicera mot företagen. Så frågan var, har, om ni har märkt någon skillnad i den typen av frågor ni får från publiken de här senaste åren, har du ändrats? Bra fråga, hörru du. Vi får precis alla möjliga typer av frågor. Och det finns människor som har en hård ton och det finns människor som har en mjuk ton. Men det som är intressant att se är att den här dialogen som vi för dagligen och relationerna vi bygger, det ger verkligen någonting. För att vi har människor som är ute och försvarar oss nu. Och som ofta, ibland så hinner de föra oss med att besvara andras frågor om oss. Så att vi bygger ambassadörskap där ute som är oerhört viktigt för oss. Det är nog det bästa som kan hända. Stort tack för att du kom hit. Jätteroligt att höra er resa. En applåd. Ni kanske noterade att programmet är lite feltryckt här. Det är vår sista keynote, Kristina som sitter någonstans i lokalen, har ju 40 minuter och inte 20. Om nu någon satt och var väldigt bekymrad över detta så är det så. Fredrik, några inspel från Twitter. Är det något annat som har, du kan fånga upp något enskild tweet som har varit bra, någon summering? Det är väldigt många som tycker att fler företag borde vara här och lyssna på Karin. Väldigt mycket uppskattning. Jag har väl ingen så här summerande tweet. Jag tänkte på en grej som Eva Sara Tottman skrev förut om att Twitter ökar mest för via så att inte så konstigt eftersom Twitter är så tv-vänligt. Att det finns vissa liksom saker som funkar bättre där än på andra ställen. Det kan vara en tanke om jag så också. Det är ju en intressant tanke om de här världarna växer ihop. Det problemet med tablå-tv, eller fördelen med tablå-tv som är schemalagt, är att man får den här synken. Man kan twittra om saker samtidigt. Ser man saker i osynk så går det inte att ha Twitter-dialogen. Det har jag tänkt på. Twitter bidrar till att vi måste se på saker samtidigt. Det där, nu blir det väldigt svårt. Men ni förstår vad jag menar, va? Det är faktiskt lite knepigt. Hörrni, då är det dags för lunch. Jag hoppas nu att ni är duktiga och hjälper oss att hålla tiden. Det är mitt fel att vi är sena. Och Görans. Men vi har överseende med det. Och så tar vi och äter till klockan 13 där ute. Mingla på, prata med varandra, nätverka. Och så ses vi in klockan 13.